Gävlehamn växer. Mer plats behövs för trä- och pappershantering, för bulkmaterial och containrar. Nu krävs nya kajer och större och bredare hamnytor. Det är här som maskinen Prosol kommer väl till användning. Prosol blandar och binder muddermassor från havets botten ihop med cement, merit och flygaska. Blandningen pumpas sedan ut i bassänger och täcks med överlast. Överlasten är en viktig del i hela processen så att säga, för då ökar hållfastheten i massorna när man lägger på överlast genom att man pressar ihop och pressar ut vattnet ordentligt. Och överlasten kan ju bestå av olika typer av material, men här kommer vi att köra med bergmaterial. Per Almer och Jonas Ram har varit med sedan Prosol-maskinen kom på plats. Och de ser flera fördelar med projektet. De största fördelarna för PEAB är att vi har kunnat minska transporter och miljöpåverkan genom att minska deponier. Och för beställaren så finns det ju en fördel då att man kan utöka sina hamnytor med de här dåliga massorna, vad man ska säga där. För det är ju, mesta är ju siltmassor eller. Och för miljön är det ju naturligtvis bra att vi kan binda det på plats. Projektet med Prosol i Gävlehamn har nu varit igång under ett par år och utmaningarna har varit flera. Det har väl varit jättestora utmaningar att få upp kapaciteten. Samtidigt som logistiken med olika bindemedel är också en stor utmaning att lösa. Det har vi löst tillsammans med PEAB Industri och Clifton då, som kör transporterna med cement exempelvis. Det kommer ibland fiskenät, det kommer gummistövlar och cyklar och allt möjligt som kommer med upp. Och allting behöver ju hanteras. Och ingen har ju varit van att göra det här tidigare, så att man får uppfinna saker hela tiden. För maskinen Prosol spås goda framtidsutsikter. Genom landhöjningen är många hamnar i behov av mudderåtgärder för att kunna ta in större fartyg. Och genom Prosol kan alltså muddermassorna ihop med bindemedel tas om hand på plats. En del i det här projektet, när vi har tagit fram den här metoden, så har vi också varit involverade i ett EU-projekt som vi har kallat för SMOX. Där Gävlehamn har en stor del då som pilothamn och göra och just visa att den här metoden är en bra metod. Smaksprojektet i sig, det är tanken med det är att ta fram en handbok eller en guideline då för andra hamnar eller andra som har det här problemet, att de på ett lättare sätt ska kunna komma fram. Vi har ju fått uppfunnit allting från början, men att du kan gå in i den här handboken och på så sätt få hjälp och tips och råd.